Om vi då tittar på en dieselbil som släpper ut 120 gram koldioxid per kilometer. Nu pratar vi riktiga gram per koldioxid. Inte Volkswagen cheating data, utan riktiga. Och jämför det med olika länders elproduktion. Dieselbilen hamnar där någonstans. Och där ser vi ju 163 gram blir det från tank to wheel i utsläpp. I Polen, med ganska mycket kolkraft kanske, då har vi 25% lägre utsläpp. Tyskland, med sin kolkraft, eller på så här, så är det 45% lägre utsläpp. Och i Tyskland, ska vi komma ihåg, de räknar sin kärnkraft som fossil, faktiskt. De vill ju fasa ut hela sin kärnkraft, och det vill de göra till 2020, tror jag det. Så de håller ju kvar vid sin kolkraft, och all ny förnybar energi de plockar in i sin elmix, det använder de för att ta väck sin kärnkraft just nu. Så därför håller den upp lite. Och sen så går det ju neråt här då, när vi går länder. Har vi till och med så det går två elbilar på en dieselbil. Och det går neråt. Belgien har ju ännu mer kärnkraft. Frankrike, som har mycket kärnkraft, då hamnar vi på 80% lägre utsläpp per kilometer. Tittar vi på Sverige, då har vi 85% lägre. Sex elbilar på en dieselbil. Det är ganska okej, va? Om vi räknar om det till koldioxidekvivalent, om vi får tro den här studien från Bryssels universitet, och om vi får tro TÜV, det tyska statliga, eller det är inte statligt, men den tyska testorganisationen. Går vi på EU-mixen här och tittar på snittet över EUs 25 medlemsstater, eller 28 medlemsstater, så hamnar vi på 55% lägre utsläpp.